den här nomineringen kan jag inte hjälpa för att jag har gikt i en stor tå och en lill tå. Jag har kolik i en andra tån. Jag har folisyv i röven. Och sen har jag magkatarr, känning åt bröstet, svep över, går ut åt armarna. Sen har du mustasch också. Mustaschen, den är skrynk, är rädd att den ska skrynkla så man blir blöt. För nu slåker han. Och flinten kan bli större om jag dyker. Så därför har jag insett att nej, bada. Nej, det har slutat med.